Hej, jag heter Martin Ränk. All förändring börjar med att man är tydlig med vad man vill. Tydlig mot sig själv, sina barn, sin respektive, tydlig mot sina grannar, sina vänner och kollegor. Kanske mot sin chef. Och tydlig mot sina politiker. Det är inte så att en röst är bortkastad för att den inte hamnar hos det segrande partiet. Din röst hjälper politikerna förstå vad vi som faktiskt bestämmer samhällets inriktning vill se för förändringar. Var tydlig. Låt dem och oss förstå vad du vill.